vad fan. Men fan skulle vilja köpa skit liksom när man kan. Ja, man kan ju köpa pizza, man kan köpa öl. Ja, ja. Jag ber om ursäkt. Jag ska bara säga en sista grej då innan jag avslutar. Vi är rätt igång och bygger. Thank you.
Tack för oss!